för. Vad är det där? Gösta. Ja, den där är fin. Men det här, vad har vi gjort här? Vad är det där? Vad fan är det här? Nej, men alltså du behöver ju inte köpa något egentligen. Du kan ju ta med dig till något ställe. Sitta på någonting kul. Ja, jo, det är sant. Vad gillar de att göra? Men vadå, har inte alla redan fyllt år? Jo, men vi firar 4 månader. Ja, men det är ju jättelångt tid tills dess. Varför tänker du på det redan nu? Jo, men jag vill ju hinna planera något liksom. Alltså jag tycker du borde göra något så här överraskningsgrej. Något så här riktigt kul. Men hon gillar väl inte överraskningar? Alltså hon säger det, men jag tror att hon skulle bli riktigt glad. Alltså Leon, lita på mig. Jag har känt henne längst. Ja. Alltså Ami, jag var med henne igår. Eller jag var med henne, Sam och några till från deras klass. Alltså, han Sam, inte han typ ganska flummig? Men vadå, det behöver inte vara något dåligt direkt. Nej. Eller, alltså jag fattar att han verkar skum, men han är skitnice, verkligen. Ja. Ni har setts ganska mycket nu va? Du och Ami? Ja, nej men det känns så bra med henne. Men hon är lite äldre va? Ja, fast alltså hon fyller år i december, så knappt 2 år äldre. Men, så det blir lite mer seriöst liksom. Om ni fattar, alltså typ var med någon som är lite mer erfaren, typ. Ja, det är klart. Ja. Men vi ses på lunchen då. Yes, det gör vi. Vinterpjäsen, en egen tolkning av valfritt Shakespeare-manus. Om du sätter oss här. Uppsättningen utgör 50% av slutbetyget i teater- och scengestaltning. Bara 50%? Inte det lite? Eller? Lite? Ja. Jag är bara glad att jag fick rekvisitan. Och Gustav blev skådespelare. Och Ella, du ska skriva manus. Mm. Men vadå, du ville väl skriva manuset? Men jo, men jag visste inte att det skulle vara en så stor grej bara. Det är väl inte så konstigt. Alltså, det är ju typ det viktigaste betyget. Mm. Är det för att jag fick regi? Va? Nej, men alltså jag vet att jag kan vara hård med mina visioner och så, men jag lovar, jag ska hålla mig till manus. Men nej, Ingrid, det är inte det. Det är bara en sån hets, typ. Att vara, eller... Vad fan gör du? Förlåt. Du, dålig!